Det här blir alltså Stefan och Staffan vid spisen den här gången. Det är första gången vi står i samma kök. Men nu idag ska vi göra ett påskmiddag enligt Staffans recept. Berätta kort vad vi... Ja, det här är alltså lammkarré med vitlökspotatis. Lammkarrén ser ut så där och det är inte så mycket att göra. Den ska in i ugnen, inte marineras, så ska den in i ugnen. Vitlökspotatisen däremot, det är viktigt att man gör den på rätt sätt. Och då kan man, den som tycker att det ska vara grädde i vitlökspotatis kan direkt gå till något annat ställe och läsa Kalle Anka eller något annat. För här är ingen grädde i potatisen. Denna plåt har redan varit i ugnen lite med en smörklick så att den har lite fin brun färg. Och då häller jag potatisen hit och då får den av denna fina bruna färg rent sådär, så att säga från start. Det är väldigt finurligt. Och vitlöksklyftor finns här också. Renonade ett antal, för det ska ju vara vitlökspotatis och det förutsätter bland annat vitlök. Och så gör man sådär. Och, ja, så här. Och nu gäller det då att först att salta. Och nu ska man inte tro att det här är någon hälsomat eller att salt är ohälsosamt. För att salt är väldigt hälsosamt i stora mängder. Ja. Det sägs det. Så där ungefär. Sägs det var då? Här bara då? Nå, sägs det, ja! Sägs det, säger jag. Och sen ska det vara ganska mycket olja för att den här potatisen ska lite simma i olja. Det är det som är hälsosamt nu för tiden, säger jag. Ja. Så här. Sätter den på den här sidan. Ja. Sådär, okej. Okay. Och så ska det vara jämnt så att alla, både hemmalaget och bortalaget har lika många. Ja. Så här. Och sen in i ugnen. Okej. Okay. Och det ska vara på mycket, mycket hård värme. Och nu har vi ugnen faktiskt på 250. Och den ska vara så att den liksom på det börjar fräsa. På det varmaste, det ska fräsa. Okej. Okay. Och då har vi lammkarrén som sagt här, den har du marinerat med rosmarin, honung, olja. Rinnande honung, olja, vitlök och citronpeppar. Och kanske lite salt. Och sen som förrätt ska vi fixa till lite påskägg. Men det gör vi om en stund fast. Nå, nu måste jag väl säga att det blir just precis så som det var tänkt. Ja, de är just så där lämpligt lite små röda där. Och som du sa, så de mognar där. Det är det, de har den fulla ovanan. Ja, och så har vi som förrätt de här påskäggen som vi har fyllt med. Lite skagenröra, mango chutney och crème fraîche och oliver och avokado. Det är så små överraskningar. Och sen naturligtvis det är Staffans ugnsbakare. Vitlökspotatis. Ja, det var så enkelt. Det var så enkelt. Skivar vitlökspotatis. Och sen hej, efterrätt, världens enklaste. Det här mango sorbet och prosecco. Så här. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Är du säker på att det där är inte lite missbruk av prosecco? Nej. Mango är perfekt. Se nu så snyggt. Snyggt? Ja. Det kan hända att sorbet vinner på det där, men det kan hända att prosecco förlorar på det där.